Då ska vi se vad för kul grejer jag har köpt. Munsköljsvätska. Sådana här som dödar bakterier. Jag har ju haft tandvärk. Och har. Om jag fortsätter ha. Om jag inte använder grejer. Jag köpte ju även en ny tandborste. För att min är jättedålig. Den har varit dålig flera år nu. Jag har skulle köpa en ny jättelänge. Men inte gjort det. Den liksom... Alltså den laddar ur sig direkt så att man kan bara använda den liksom en användning och sen funkar inte batteriet mer. Och då blir det liksom bara att jag inte orkar ladda den hela tiden och så är den alltid oladdad och så kan jag inte använda den. Den skulle ha någon timer så att man borstar i 2 minuter och sen säger den till när man är färdig. Och där är laddare och sånt med också. Sen så har jag köpt 4 förpackningar med värktabletter. Vilket kom sjukt lägligt nu också. Nu har jag fått mens och kommer ha extrem smärta i flera dagar. Så det här lär gå åt. Men nu ska jag samla ihop mina grejer och köra till Trelleborg. Sigge! Hej! Ja! Hej! Hej! Är du ensam? Hejsan! Hej! Hej! Jag råkade spilla kaffe i soffan. Här. Han låg en sån här vit. Hårig grej. Så den har jag sköljt av. Och så kom den lite i soffan. Så jag hoppas att det inte blir en fläck. Upsie. Men jag tänkte att jag ska ta min lilla väska. Jag har ju med de här grejerna som jag påbörjade igår. Jag ska göra skyltar till att sätta på väggen ovanför buffébordet och baren vi ska ha. Och jag håller på att göra de skyltarna nu. Och jag vet inte om jag ska ha dem. För om de blir fula tänker jag inte använda dem. Så här ser de ut just nu. Så nu så tänker jag att jag bara ska använda den här guldiga färgen. Och liksom så här måla runt dem. Och sen tror jag att jag ska klippa ut dem och se hur det ser ut. Nu har jag klippt ut alla bitarna och jag tror faktiskt att jag blev nöjd med det här. Så här ser det ut nu när det är färdigt. Alltså det var verkligen skitfult och jag trodde inte att jag skulle liksom bli nöjd med det här innan jag klippte ut det. För nu när det är utklippt så tycker jag faktiskt att det ser bra ut. Som sagt, de ändrar lite så här färg eftersom det är sån glitter. Akvarellfärg. Alltså min tanke var lite så här, lite vattenfärg skulle se ut som. Det blåa. Och sen så vill jag ha det här guldiga. För att gulddetaljerna finns liksom på glasen. Inte glasen. På tallrikarna och sånt här. Jag blir lite inspirerad av det. Så tänker jag att jag ska sätta det här på väggen med häftmassa. Buffé och dricka ska vi ha över liksom maten. Och sen ska vi ha en bardel. Så det ska vara bar. Jag tänkte så här på typ bardelen. Så tänkte jag att jag skulle skriva ut så här recept. På olika lätta drinkar typ och bara sätta så här på väggen. För att jag tycker det ser fint ut och det kan vara trevligt att ha. Och sen så tänkte jag, jag vet inte om jag typ ska måla med akvarellfärg typ någon drink. Eller typ så här någon limebit eller så som passar typ drinktemat. Och också måla och klippa ut och sätta på väggen. Hej! Hej! Your mom went and asked for a James file.
Klockan börjar närma sig 3. Jag ska köra hem snart. Jag är inte helt säker på när mina föräldrar skulle komma hem. Men det var någon gång ikväll. Så Sigge, han ligger här. Sover. Han har i alla fall fått lite sällskap. Alltså jag behövde inte fylla på någon mat eller vatten. Alltså nu är det ju inte så länge sedan de åkte hemifrån. Men han har typ inte ätit någonting och sånt. Han har knappt använt lådan. Men jag har rensat den. Han har fått vara ute. Och sen så har han legat här hos mig och vi har myst lite och sånt. Så han har fått lite uppmärksamhet. Jag har målat de här lapparna i samma tema typ. Och de här tänker jag att vi ska ha, alltså jag behöver så här lägga dem så de blir platta sen. Men sen att de ska stå så här liksom, där maten kommer vara. Och så kommer jag skriva vad det är för någonting och typ vad som är i, så man vet vad det är för mat. Och så som sagt, det är liksom då samma tema som bokstäverna, så att det är samma färg och så här. Om man ska ha typ bordsplacering eller någonting, hade man kunnat skriva folks namn på sådana lappar, hade också varit fint. Det ska vi inte ha, för jag hatar bordsplacering. Jag tycker att man kan väl själv få lov att bestämma var man ska sitta. Vi får se om jag kanske gör några andra skyltar, och som jag sa att jag kanske ska måla några drinkar och lite så här som jag också kan sätta upp som lite dekoration. Sebbe har sin svensexa idag. Jag vet inte riktigt vad de sysslar med. Men alla skulle i alla fall sova över hos oss. De kommer, jag vet inte när de kommer komma hem. Någon gång ikväll kanske, eller om de är hemma när jag kommer hem. Jag vet inte. Hade behövt i alla fall städa lite där hemma, för att det är, alltså det är full kaos för lägenhet. Jag behöver i alla fall städa i köket. Bara så här, plocka undan all disk. Torka av och sånt. För att imorgon ska jag göra matlådor. Och då behöver jag liksom använda köket. Och behöver utrymmet på köksbänkarna och sånt. Så att jag kan laga mat. Just nu kan man inte det. För att det är så stökigt. Oh, nu kom jag på det att jag måste samla ihop bestick och bord. Så jag inte glömmer att ta med det hem. Gud, alltså hade jag inte tänkt på det nu, så hade jag glömt bort det och inte satt med det. Nå, kolla. Kitten. Är det mat? Åh, det är det. Bebismat. Så sött. Alltså här är så här naken tjej här på en bild. Så jag ska försöka att inte filma henne, för jag råkar göra det förra gången vi var här, och då fick jag blurra ut henne, för man får inte lov att visa tuttar på YouTube. Men jag ska snart bli stora syster. Jag ska få 2 nya syskon. Mina föräldrar ska snart få 2 kattungar. Alltså de är så små och söta och gulliga, alltså jag dör. Så när de är tillräckligt gamla så ska de flytta hit här. Och det blir då ett syskon, ett så håller jag upp 2, ett syskonpar, 27 då. Här är bordet i alla fall. Så jag har hittat massa saker som jag tänkte att jag skulle sno med mig hem. Jag skulle egentligen bara ta besticken, men jag hittade dem här. Jag tror jag hade de här på min student. Jag tänkte, kan jag använda till dekoration. Sen så snor jag med mig lite tårtspadar och sånt. Jag behöver dock putsa de här. Den här snor jag för alltid. För att de hade 2 glasskopor och de behöver bara en. Och vi har ingen, så den tar jag. Annars, alltså det här ska jag ju lämna tillbaka sen. Och det här. Hej då, Siggen. Hej då. Hej då. Hej då. Oh, det är typ 500 grader i bilen.
Jag snodde med mig en Pepsi i alla fall. Jag är äntligen hemma. Det är så varmt idag. Alltså det har varit flera dagar nu när det har varit regn och sånt här. Och det har inte alls varit varmt. Så nu är man liksom inte van. Alltså jag är så sjukt trött och ska absolut inte göra mer idag. Så jag tänker att jag säger hej då till er. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg som blir när jag ska bleka håret. Hejdå!